och det är närmast majestätisk i sin aktion. Ser ut som en riktig härförare och här har vi 1-0 för Storvreta. Det är matchens första 11 minuter och 32 sekunder. En intressant styrning och så kommer en verkligen knack från... Storvreta hinner mobilisera sina styrkor defensivt. Och den där trillar in! Vilket... Samuelsson tittar bra igenom. Här kommer Eriksson och så är det Jimmy Pettersson. Danny Johansson, center, kaptenen, den flerfaldige landslagsmannen. Sjunde säsongen han är inne på. Viserius. Vad kyligt! Andersson centern som passar bollen vidare och nu är det klapp-klapp-spel igen från Storvretas sida. Och det är mycket fin passning återigen från Mattias Samuelsson till Jimmy. Ah, titta, det tar inte många sekunder. Den här säsongen. Nu kommer det ut. Och här är Albin Sjögren. Oh, vilket läge för Sjögren! Ja, det missar han inte. Han... verkligen letar efter den där luckan som han visste skulle komma. Sökte upp. Joakim Pettersson. Grävs. Oj, vad fint. Det där var riktigt snyggt. Jag vet inte om Edberg var på den där bollen. Eller om Vid möjligtvis gör en mål igen här. Ropar spiken ut bästa spelare som har utsett här i arenan till båda lagen. Och det blev Johan Vid. Och inte Jesper Berggren här utan han sade upp. Berggren gör mål.